I den här videon och den här artikeln så tänkte jag prata lite om pension. Särskilt med tanke på att jag för ett par dagar sedan fick hem det här orangea kuvertet. Och jag gillar ju pension för det är så här urtypen för ett långsiktigt sparande. Eftersom de flesta av oss har ganska många år kvar innan liksom pensionen är aktuell för oss. Men jag skulle inte sätta för mycket tillit till den här pensionen på grund av hur systemet är uppbyggt. Och så här har jag fått historien om pension berättad för mig. Och att det är så här att i slutet av 1800-talet så industrialiserades ju Västeuropa. Och man behövde ju folk som kunde jobba i de här fabrikerna och kunde liksom flytta från landsbygden in till städer. Det var ganska hårt jobb. Och liksom så här medellivslängden var ganska låg. Och vad som hände då var att staten gick ut och sa så här, jag tror det var i Sverige införde vi folkpension 1913. Och då sa man så här, okej, vi försöker betala ett sånt här minsta underhåll för dig så att du kan överleva utan att behöva jobba från det att du är 67 år gammal. Och det var ju ganska schysst. Liksom så här, okej, från att du är 67 år gammal då hade du ett slutgiltigt mål som du behövde jobba till och sen var du färdigt. Grejen var att ur statens perspektiv var ju detta ganska riskfritt. Särskilt eftersom medellivslängden på den tiden tror jag var 58, de var i alla fall under 60 år. 60 år. Men liksom sen 1913, idag 2016, det har hänt en hel del. Framförallt när det gäller liksom sjukvård och liksom medicin etc. Vilket gör att idag så är medellivslängden, jag tror den är över 80 till och med för oss män och nästan 84 för kvinnor. Man pratar att varannat eller var tredje barn som föds idag kommer att leva längre än 100. Det är liksom så här, man kan ju bara kolla den här videon med Hans Rosling. Och tittar vi då på pensionsåldern idag så är den ju 65. Och det säger ju sig självt, om vi lever liksom 20 år längre och vi har sänkt pensionsåldern, det är ju en matematik som inte riktigt går ihop. Och detta är ju anledningen till liksom varför staten och politikerna tillsätter de här pensionsutredningarna. För man inser så här, detta systemet kommer inte gå ihop och om det man skulle fortsätta ha det så här så kommer det vara djupt orättvist och man liksom, folk kommer förlora förtroendet för pensionssystemet. Och därför så tror jag att, liksom så här att, och det säger också den här pensionsutredningen som publicerades 2013, att man måste koppla ihop pensionsåldern med genomsnittslivslängden. Särskilt eftersom vi blir färre som jobbar och arbetslösheten blir högre och man pratar om den här digitaliseringen som kommer att ta jobb. Etc. Därför jag personligen så här. Jag litar inte riktigt på att staten och politikerna kommer ta hand om pensionen när jag ska gå i pension 2040. Utan jag tror på att man, liksom så här, att man behöver ha en plan B. Liksom statens plan A, funkar den så är det nice, men jag är inte så säker. Särskilt inte eftersom man tittar så här vad som händer till exempel i Grekland eller Cypern eller i Polen till och med. Att man lånar från de här stora pensionsfonderna. Det har man tack och lov inte gjort i Sverige än. Men det blir ju liksom så här att man skjuter det här på framtiden. Och då ska man ändå säga så här att då ligger ändå Sverige bättre på än många andra länder som vi gjorde ju om vårt pensionssystem ganska rejält. Jag tror det var i mitten av 90-talet i samband med senaste finanskrisen. Men även trots att det är ett ganska modernt system som bygger på insättningar och bygger på förvaltning och fonder etc. Så kommer det nog liksom inte riktigt gå ihop utan då börjar man göra om det här. Och det här att höja pensionsåldern, det är ju naturligtvis inget som är särskilt populärt. Det fattar jag också. Tänk, man är 62, man har jobbat i 40 år, man ser fram emot sin 60, bara så här, 3 år kvar. Och sen kommer politikern som säger, grattis Jan, du har fått 10 år till. Tror fan att man hade varit förbannad. Liksom så här. Det är nog också det enda gången jag har sett på tv, du vet i Grekland för några år sedan när de höjde pensionsåldern. De hade ju sagt typ 50 som pensionsålder. Men de höjde det till 65, att pensionärer med kryckor var typ och protesterade och kastade sten liksom på Atens gator. Men liksom så här, I get it, liksom, jag fattar. Så att liksom i Sverige, vad som tenderar hända är ju att man tar små steg istället för att lägga på 10 år i ett slag. Så gör man så här nu att förslaget kom att man skulle höja den här LAS-åldern från 65 till 67. Liksom man skulle inte kunna få sparken för att man är för gammal. Och sen ska det bli frivilligt att jobba tills man är 67. Sen kommer det bli obligatoriskt för att man ska jobba till 67. Sen kommer man ta nästa steg att det kommer att vara till 69.
Och sen kommer det bli frivilligt jobbat 69 och sen blir det obligatoriskt jobbat 69 och så kommer detta dras uppåt. Alltså i de här orangea kuverten så börjar de ju redan förbereda för det här som jag skriver i artikeln. Där det står så här, motsvarande pensionsålder som du kommer behöva gå i pension för att få motsvarande det som de som går i pension idag som har 65. Och det där ökar ju så här, ungefär varannat år så lägger de på 3-4 månader. Och liksom, det är inget drastiskt hopp, men gör man så här som jag, att man plottar det, så ser man ganska tydligt vart trenden är på väg. Och återigen en anledning för att liksom ha koll på pensionen själv. Och när jag pratar om att ha koll på pensionen själv, så är det kanske inte så nödvändigtvis den här pensionslösningen vi har i Sverige, utan kanske att man har en sån här ISK-lösning, man bygger sin egen pengamaskin eller att man hittar passiva inkomster eller man gör någonting annat för att säkerställa sin pension. Men jag tänker att i detta klippet är det också ganska bra att titta på hur det här pensionssystemet i Sverige faktiskt ser ut så att man kan liksom påverka det och förstå det. Och det är faktiskt inte så himla svårt. Det består egentligen av fyra delar. Och den nedersta delen, detta är det som pensionsmyndigheten brukar rita upp som en sån här triangel. Och den lägsta delen, basen i den här triangeln, det handlar ju då om den allmänna pensionen. Och den allmänna pensionen består av två delar. Den består av den består av två delar. Den består av inkomstpensionen och den består av premiepensionen eller PPM:en. Och detta är då de 18% som avsätts av din lön varje månad. Så jag tror att det är 16% går till inkomstpensionen. Och 2% eller 2,5% går till PPM:en. Inkomstpensionen kan inte göra så mycket åt. Den brukar ungefär öka i värde ungefär 2%, 2,5% per år. Den förvaltar staten. De där premiepensionen kan du förvalta själv. Och där är ju en genomsnittsavkastning ungefär 6%. Sen finns det några som har över och det finns några som har under. Men den genomsnittliga svensken ligger på mellan 4 och 6%. Jag kommer prata lite mer om PPM:en. Nästa del handlar om tjänstepensionen. Det är ju den som arbetsgivaren kan göra avsättningar. Om du till exempel jobbar på en kollektivavtalsansluten arbetsplats så tror jag att det sätts av ungefär 4,5%. Driver du eget företag så kan du också sätta av till tjänstepension. Jag har skrivit en del artiklar om det här med tjänstepension och det är lite klurigt. Alltså i de flesta fall så brukar jag inte rekommendera pensionen så man låser pengarna. Och särskilt tjänstepensionen så gör du en spekulation i att du kommer betala lägre skatt i framtiden än vad du kommer göra idag. Och har du inte en bra lön över 39 000 kronor så tjänar du inte så himla mycket på det här med tjänstepension. Utan det är snarare du låser pengarna och med hög sannolikhet går det bra för dig. Så är det ganska stor sannolikhet att du kommer få en högre skatt i framtiden. Men du behöver kolla det med din försäkringsrådgivare såklart innan du fattar ett eget beslut. Och sen den sista toppen då i den här triangeln, det är ju den individuella pensionen eller IPS:en eller det som kallas för eget pension. Och det är verkligen ingenting som jag rekommenderar i dagsläget. Och det är typ ingen som rekommenderar det eftersom fram till för 2 år sedan så var det en avdragsgill med upp till 12 000 kronor per år, det vill säga 1 000 kronor per månad. Men det sänkte man förra året till 1,8 och sen tog man bort den avdragsrätten helt och hållet i år. Så att liksom så här, förhoppningsvis sparar du inte i eget pensionssparande utan det är mycket bättre i så fall att du sparar det i ett ISK eller liksom ett eget konto och har kört typ nybörjarportföljen eller rika tillsammans portföljen. Så detta är liksom pensionen i de stora dragen. Och då tar vi tjänstepensionen, kan du förvalta själv, du kan välja fonder själv. Och mitt tips är att har du tjänstepension, kör den hos Avanza eller Nordnet som där är lägst avgifter och det är störst utbud på fonder och produkter du kan välja. PPM:en kommer jag prata lite mer om, inkomstpensionen kan man inte göra så mycket åt. IPS:en, det egna pensionssparandet, skit i det om du inte har det en ISK-lösning. Så det är väldigt stora drag pension, det befintliga pensionssystemet. Ska man då titta på vad man kan göra åt pensionen, då liksom några tips. Då skulle jag säga så här, tyvärr, det första tipset kommer vara ganska tråkigt tips och det är så här, höj din lön. Liksom byt jobb eller liksom på sikt eftersom liksom lönen är det som spelar störst roll.
Och jag tror att det är, när jag kollade upp det nu inför den här artikeln, så tror jag gränsen i Sverige ligger på 37 063 kronor. Så har du 37 063 kronor i månaden, då får du maximal avsättning till din pension. Sedan är det några andra, typ SGI och andra gränser som går vid 39. Så har du typ 39 000 i månaden, så maxar du alla liksom i det svenska välfärdssystemet. Och det är därför jag liksom aldrig brukar rekommendera att löneväxla innan man har 39 000. Sen inser jag också att det är få av er som ser detta videoklipp som har 39 000 kronor i månaden, eftersom genomsnittslönen i Sverige är 25 000 kronor. Men varenda tusenlapp där gör liksom skillnad, för av den tusenlappen du tjänar så går nästan 180 kronor till din pension. Och det är ganska mycket. Så att, liksom att höja lönen, det spelar väldigt stor roll. Det andra tipset är ju naturligtvis, om du jobbar på ett företag, kolla om det är tjänstepensionsavsättningar. Är det inte det, fråga om det så att du får den här avsättningen. Inte göra en löneväxling, men liksom att få en avsättning, för att i kollektivavtalen så finns det då liksom en sån här tjänstepensionsavsättning. Så det skulle jag säga är de två huvudsakliga, för det handlar om att få in mer pengar i din pensionspåse. Det andra som sen handlar om, det är ju att titta på sparandet. Alltså så, vad kan jag placera den här pensionen i? Och då gäller egentligen alla de andra tipsen här på bloggen också. Att se till att placera i fonder, breda indexfonder, liksom fonder med låga avgifter. Och där har ju Pensionsmyndigheten gjort det skitbra, eftersom de har förhandlat rabatt på alla fondavgifter som finns i hela PPM-systemet. Så fonder som normalt kanske kostar 1% kostar typ 0,2-0,3% i PPM-en. Så i princip kan man bara välja fonder med 5 stjärnor på Morningstar, så gör man bra grej. Jag själv har ju skrivit en artikel, liksom bästa indexfonder för 2016. Där hittar du bra fonder och många av dem är dessutom med i PPM-en. Sen är det en speciell grej i den här artikeln också, och det är ju ett tips här från kollektiva fondval. Och det är en tjänst som jag liksom har sneglat på i över ett år. Och det handlar liksom om en tjänst att du kan jämföra ditt eget pensionssparande med andras. Och inte alla andra, utan de som också är med hos den här tjänsten, och det är viktigt att säga. Och jag har spelat in en separat video som finns längre ner i den här artikeln om kollektiva. Men där är en fördel med den här tjänsten, och det är att man kan ta rygg på de bästa i sin generation. Och det som är bra är att det inte är någon sån här börs-SM, vem är bäst de senaste 3 månaderna, utan det är verkligen vem är bäst sen start. Och det vill säga att då är man då till exempel 80-talist, så är det i alla fall en 10 år som de här människorna har haft en bra avkastning, och har 10% i 10 år genomsnitt, det är ganska bra. Och jag själv kommer använda den här tjänsten. Anledningen till det är för att jag är en ganska stor fegis, och jag märker att särskilt i mitt vanliga sparande så tar jag gärna en lite lägre risk än genomsnittet. Men pensionen har ju 30 år kvar, jag är 35 år. Och då kan man egentligen ta en högre risk, och då kan jag tänka att en sån här kollektiva lösning kan göra att jag tar en lite högre risk, kanske kan höja avkastningen. För jag har haft 6% avkastning i genomsnitt de senaste 10 åren, och det är väl inte fy skam. Det funkar liksom för en riket sammansportfölj på kort sikt, men på ett portfölj på lång sikt så skulle det faktiskt kunna vara bättre. Så att det är PPM-en, tjänstepensionen passar väldigt bra för nybörjarportföljen, en rika tillsammansportfölj. Och sen så när det gäller liksom att spara, eller liksom så här slutliga tipset. Ska man pensionsspara när man är ung, för jag fick någon läsarfråga här på mig precis innan jag skulle spela in det här videoklippet. Så skulle jag säga så här: är du ung, så här, se till att maximera din avsättning via de liksom välfärdssystemen. Men sen sätt upp en pengamaskin. Jag tror mycket mer på en egen pengamaskin som du kan styra själv, där du inte är låst, där du inte betalar massa avgifter, där du kan välja dina fonder själv. Precis på samma sätt som jag har pratat i alla de andra artiklarna. Sen tror jag inte heller att man ska underskatta en sådan lösning att titta verkligen så här. Behöver man bo i Sverige i sin pension? Jag träffade till exempel en taxichaufför som gått i pension här i Sverige. Han fick en pension på 11 000 kronor i månaden. Ingen särskilt stor pension för att vara här hemma i Sverige. Men sen sa han så här att 9 månader om året bodde han på Filippinerna. Och 11 000 räckte till liksom att ha ett hus och ha liksom hemhjälp som kom dit och lagade mat och städade åt honom. Så det här kan också vara lite, så här, lite tänk utanför boxen, att hur skulle jag kunna få mest värde för mina pengar? Du vet att det är folk som bor i Thailand på samma sätt.
Oavsett vilket så tänker jag också så här som jag skriver i artikeln att använd gärna sajten minpension.se för att göra en prognos. För att du, så att du får koll på hur det kommer att se ut för dig när just du går i pension. Och där kan du enkelt laborera med de här olika siffrorna också. Då ser du också hur viktigt det är att kanske liksom få inte den här statens 2,1% avkastning utan att ligga på kanske 6, 7, 8% avkastning. Vilket borde vara fullt rimligt när det gäller så långa tidsperioder och med tanke på de valmöjligheterna som vi har. Så att lycka till med ditt pensionssparande. Återkom gärna med kommentarer, frågor och annat. Säg gärna det andra klippet om kollektiva också. Och jag vill också vara tydlig där att det, jag får en viss ersättning om det är så att du testar kollektiva. Men grejen är så här, det är gratis för dig, du förbinder dig inte till någonting. Vill du inte ge mig den provisionen, gå till deras hemsida utan att använda min länk utan googla dem. Men det gör ju det för mig möjligt att kunna spela in de här videoklippen, kunna skriva de här långa artiklarna och göra den researchen. Och sen slutligen så tänkte jag bara tipsa så här, anmäl dig gärna till mitt nyhetsbrev så att du inte missar några artiklar. Också helt gratis, jag brukar skicka ut ett par stycken, inte fler än 10 per år. Och förhoppningsvis så tycker jag att du att de är värdefulla också. Tack så mycket för att du läser min blogg och lycka till!